och alldeles strax ska vi ha igång den första semifinalen i junior-SM här på Kalix Motorstadion. Claesson har varit startsnabb tidigare. Se då hur han hanterar starten här i semifinalen med Hampus Jakobsson vid sidan om och även då Elman och Rolving. Ja, en bra start igen för Claesson. Han kommer att vara först in i första kurvan. Lätt. Men det är Simon Claesson i den helvita bilen som har tätpositionen ut på det första varvet. Det är första säsongen alltså för Simon Claesson i 21.50. Och han imponerar. Simon Claesson före Jakobsson och Rolving. Och det är de tre främsta som tar sig vidare till final. Ja, Simon Claesson har ju vunnit de två första SM-deltävlingarna i den här klassen. Claesson in i alternativet och han har ju god marginal ner till Jakobsson. Han kommer alltjämt vara i ledningen, han kommer ut därifrån. Simon Claesson vinner den här första semifinalen. Ja, det var bra. Det var ju Holman förstås som jag syftade på. Kanske skulle kunna tagit över spåret, men han var för långt bakom. Rolving gick vidare. Kanonstart från Claesson. Simon Claesson, inga problem, inga synliga direkta misstag. Får till ett bra åk. Ohotad. Och Claesson, en komfortabel seger för Jakobsson och Rolving för första gången den säsongen i final. Här har ni resultatet från den första semifinalen. Simon Claesson 4 sekunder före, Hampus Jakobsson och Joakim Rolving 3. Claesson Gunnarsson där i första led. Jakobsson Börjesson i andra led och så Höglund och Rolving i led nummer 3 längst till höger. Ah, Claesson klart snabbare iväg. Ja, ah, det är en fin start utav mästerskapsledaren och sen är jämt bakom Gunnarsson. Kommer inte iväg alls. Så där man hade önskat att han... Alternativspåret Claesson. Är imponerande av Simon Claesson. Som han hanterar den där bilen och som han har presterat den här säsongen. Nu är han nära sin tredje raka seger. Nej, snyggt kört. Jag såg inga större misstag. Ren fin körning. Vinnare Simon Claesson i junior-SM. Han är så startsnabb Claesson. Ja, en fantastisk start till den vita bilen längst till höger där. Tidigt med, bra fäste, kommer iväg fint. Ja, sett utifrån så blev det en behaglig resa för Claesson. Men det är klart att det är en annan känsla när man är inne i bilen förstås. Claesson 4,2 sekunder före Gunnarsson, Börjesson 5,5 efter Jakobsson, Höglund och Rolving. Ordningen i finalen i 21.50 junior-SM och det betyder då att Claesson förstås befäster sin ledning. Ja men Simon, ytterligare en seger, tredje raka den här säsongen. Ta oss igenom den här finalen från din sida. Ja, från min sida så var det en klockren start. Och jag visste att jag var lite snabbare än de andra. Så jag tänkte, åker jag fullt hela vägen så ska det nog gå. Inte nog med att du åkte fullt, jag tyckte du åkte felfritt också. Hur upplevde du det? Ja, men som förare så känner man sina små misstag och det var en del. Vi har ju sagt, jag var inne på det tidigare, att det är din första säsong i den här klassen. Vad är det som gör att det fungerar så bra direkt? Först och främst en fantastisk bil och fantastiskt folk runt omkring som hjälper till. Och, ja, det är underbart. Tack så mycket och stort grattis. Tackar, tackar. Slutintryck från den här tävlingen. Nej, men bra tävlande, schyssta tag, bra rallycross. Det känns bra, det hårdnar i klasserna. Det byter lite, kommer lite nya segrare, precis så som det ska vara i ett tufft mästerskap. Nej, jag är nöjd med dagen. Ja, och ja, redan imorgon så kan ni se den här tävlingen i ett koncentrerat format. Ett fylligt sammandrag på en timme med start klockan 18.00 i SVT 2. We'll be right back.
Och i klass 4, juniorklassen 21.50, så är det Simon Claesson som leder mästerskapet. Som återigen har varit snabb. Han var snabbast i den andra omgången. Han var näst snabbast i den första omgången. Och Claesson, han vann sin tid. Och var snabbast alltså i den andra omgången. 18-åringen från Skene motorklubb summerar insatsen så här långt så här. Bilen funkar jättebra. Väldigt bra ordning på den och jag fullkomligt älskar banan. Men det är många av mina konkurrenter som är fruktansvärt snabba just här. Vad krävs av då för att det ska bli ytterligare en seger? Det är nog att hitta rätt spår och köra lugnt och använda huvudet. En mycket bra start av Claesson, förstås. Det ser bra ut för Simon Claesson så här långt. Fight är bakom nu. Höglund är alltid en tvåa. Det är så småningom intressant att jämföra då vinnartiden här. Vinner. Tiden på Claesson, Stefan. 3:26,76. Riktigt snabb. Han är snabbast även i den här omgången, Claesson. Han blir återigen svårstoppad. Har ju tre raka segrar. Ja, gör han sån här starter också så... Ja, då är nog precis som du säger, Stefan. Då blir han riktigt svårslagen. Smart körning. Lyckas hålla ihop det. Blir tvåa efter omöjlig Claesson. Ja, Simon segrar igen och på en riktigt bra tid. Ja, vad blev tiden? Du kan börja med att summera en intryck från det här ritet. Ja, jo, det flöt på bra. Inga större misstag. Och... 3:26 hade du. 3:29 hade Gunnarsson. Ja. Kan du ta någon mer tid på den här banan någonstans eller kändes det som ett stort sett ett perfekt körning eller? Ja, det går lite för brett efter backen, högerkurvan där. Mm. Gör det fortfarande. Tack så länge Simon. Intressant final och se då hur det går för Gunnarsson och Claes som är i toppen på mästerskapstabellen. Ja, det är jämnt där, men det är ändå Gunnarsson som har övertag på Höglund och så Claesson då på utsidan genom första kurvan. Hur långt räcker det? Ja, det räcker långt! Ändå upp till andra platsen. Vilken otrolig första kurva! På väg mot seger. Här har ni Claesson som på nytt tar en seger. Och frågan är vad som händer där med incidenten. Om det blir någon form av bestraffning. Men hur som Simon Claesson är vinnare igen, Jonas. Det är väldigt starkt gjort av honom. Sekunder från start längst till vänster. Perfekt. Men kolla Claesson, den vita bilen på utsidan där. Det är tufft att ligga där. Det är hårt där. Banan är nysopad, så det är ju rätt tillfälle att göra det på. Men det är det bra. Claesson. Ja, han klarar sig från problem. Ja, Simon. Ja. Du fortsätter att rada upp segrar. Ytterligare en triumf kommer här i Arvika. Ja. Berätta. Nej, vad ska jag säga? Ibland har man tur. Nej, men det funkar jättebra. Bilen är kanon och banan är jättebra. Vad är det som gör att det har fungerat så bra totalt sett den här säsongen? Det är ju din första. Det är min första. Jag vet inte om jag ska vara ärlig. Men som jag sa i Kalix så är det ju en helt fantastisk bil och jättebra folk runt omkring som hjälper till. Och, ja, nej. Jag vet inte. Tack så mycket och grattis. Tack så hemskt mycket. Grattis.